Hej, här kommer del nummer 3 i videoserien om kondensatorer. Så som vi har dem i fysik B-kursen på gymnasiet. Det känns kanske lite onödigt att göra det här om fysik B eftersom den är på väg bort med nya gymnasieskolan. Men det är ändå så kul med kondensatorer, så varför inte göra det då? I alla fall, i det här avsnittet så tänkte jag ställa frågan hur mycket laddning man kan få in i en kondensator egentligen. Och vi kommer upptäcka att det här kallas för kapacitans på ett fint språk. Kapacitans bestämmer nämligen hur mycket, hur lätt eller svårt det är att ladda en kondensator. Man kan säga att det är kondensatorns laddningsförmåga. Och jag tänker börja här med att rita upp ett lite schysst kopplingsschema för att då blir det lättare att prata om kondensatorer om man har någonting att peka på. Sådär. Här har vi en kondensator, två lika långa streck, de är kanske inte exakt lika långa, men det är dug. Som de säger norröver. Så, och här nere har vi någon form av spänningskälla. Jag sätter sådär. Så sätter jag plus på vänster sida och minus på andra sidan. För det blir bra. Då går strömmen åt vänster här nere. Och då brukar jag bli glad. Yes, vi kan ladda upp en kondensator genom att slå på spänning här. Och då skickar vi på laddningar. Vi får en viss laddning på ena sidan och en lika stor men motriktad laddning på andra sidan. Den här laddningen är på den här sidan plus Q. Och på den andra sidan här så är den minus Q lika mycket. Och här någonstans så har vi en spänning U. Spänning U. Och då kan man fråga sig, hur hänger de här laddningarna ihop med spänningen? Vi kan ju räkna ut ganska snabbt att om vi ökar spänningen här så kan vi trycka in mer laddningar. För då har vi liksom större kraft som skickar ström in i den här och liksom trycker in positiva laddningar i den här kondensatorn. Och minskar vi spänningen så har vi sämre möjlighet att få in laddningar i den. Och funderar man en liten stund till så kan man faktiskt komma fram till att det måste vara någon form av proportionalitet mellan det här. Och proportionalitet betyder att om vi dubblar spänningen till exempel. Om vi till exempel dubblar spänningen så får vi dubbelt så mycket laddning här. Och det kan vi lista ut genom att säga att har vi dubbelt så mycket laddning här så kommer vi få dubbelt så hög säg, elektrisk potential eller så här. De här laddningarna kommer bli dubbelt så bra på att hålla tillbaka nya laddningar för att komma hit om vi har dubbelt så många här. Samtidigt som den... Okay. Jag vet inte om jag lyckas ro det här i land. Kanske så förstår du vad jag menar. Jag hoppas det. Du får gärna skriva en kommentar och försöka formulera det här på ett bättre sätt än vad jag lyckas med. Men så här. Vi har laddningen Q. Kan vi räkna ut som någonting gånger spänningen. Och det vi har här som vi sätter är, brukar vi beteckna med C. Och det kallas för, nu skriver man vitt, kapacitans. Kapacitans. Ska vi se. Kondensatorns kapacitans. Kondensatorns kapacitans skriver jag jättestort nu. Kapacitans. Kondensatorns kapacitans. Och det här betyder att dubblar vi spänningen så kommer vi få dubbelt så mycket laddning här. Om vi halverar spänningen får vi hälften så mycket laddning. Och den här kapacitansen betecknas C som jag har gjort här vanligtvis. Har enhet. Enhet. Kan vi då räkna ut. Vi får ett visst antal laddningar per volt. Så vi kan säga att det här är coulomb per volt. Och det här har fått en egen liten schysst enhet, en S-enhet som heter farad. Farad. Och det betecknas stora F. Och det här är alltså en ny S-enhet som du har att lära dig. Och det kan man fira lite grann. Det finns en sång för att sjunga om S-enheter och sådär. Men vi behöver kanske inte överdriva. En kondensator, nu ska vi se, jag bläddrar ner en liten bit sådär. En kondensators kapacitans är vanligtvis ganska liten. Det är så där vanligtvis typ, om man har en bra
kondensator så är det kanske mikrofarad vi har. Eller så har vi kanske ner till picofarad. Det är väl 10 på höjd med minus 12 kanske. 15, 12, 15 där någonstans. Du har säkert bättre koll än jag på det just nu. Så att kondensatorer är inte så jättebra på att, eller inte så bra på att hålla laddning kan man säga. Men det är väl lite ljug att säga. En kolomb är mycket laddning. Om vi liksom laddade en kondensator med en volt är inte så mycket. Att vi då skulle få en kolomb laddning på ena sidan, det känns ganska orimligt. Så en kondensator på en farad är en superkondensator. Det finns sådana. De finns väl oftast uppe i satelliter och sånt där man behöver skitbra kondensatorer. Men vanligtvis in i elektronik så har man mikrofarad eller nanofarad eller någonting sånt. Yes. Då kan man fråga sig, vad är det som bestämmer vad som ger den här kapacitansen? Hur kan man få fram vilken kapacitans en kondensator har? Oh, jag ska säga en annan sak som kan vara rätt intressant. Man kan ju tycka då att om vi kan öka spänningen på det här viset, om vi dubblar spänningen så dubblar vi laddningen här uppe. Så kan vi få in hur mycket laddning vi vill i den här kondensatorn. Vi kan trycka in 15 kolomb där om vi bara har tillräckligt hög spänning. Och det är inte riktigt sant. För att någon gång förr eller senare så kommer det bli så starkt elektriskt fält här mellan de här plus- och minusladdningarna dras så starkt mot varandra. Att det börjar gå blixtar och grejer här emellan. Oavsett hur väl vi isolerar så kommer det förr eller senare börja gå blixtar här. Och då börjar den ladda ur och i många lägen med riktiga kondensatorer så pajar man dem. Och det vill man inte göra. Så det finns ofta en övre gräns för hur mycket spänning man kan ladda en kondensator med. Never mind. Vad påverkar en kondensators kapacitans? Det kanske man ska göra på en egen bio. Jag gör det. Vi hörs där. Hej.